Den här videon är i samarbete med Sparbanken Nord som varje år tar en del av sin vinst och delar ut till något som de tycker är viktigt. Och jag har fått äran att dela ut 1 000 000 kronor till ungdomar med olika intressen. Och i denna videoserie kommer jag att träffa 3 av vinnarna. Jag ska testa konståkning i Piteå, ridning i Boden samt livet som scout. I denna video reser vi norrut till Bodens ridklubb för att träffa Felicia som ska visa mig livet som ryttare. Nu kör vi. Ja, men hörni, nu befinner vi oss utanför ett stall och det här är Felicia. Och Felicia ska lära mig att bli ett riktigt proffs. Är du nervös för min skull? Nej. Men nu ska jag gå in och kolla på vilken häst jag ska... få kolla på. Är det något särskilt man ska tänka på när man är i ett stall? Ja, hålla sig lugn så att man inte stressar upp hästarna. Ja. Jag kommer! Off! Din idiot! Du... De känner av alltså. Ja, väldigt känsliga. Här är hästen vi ska rida. Okay. Remington? Ja. Är den irländsk? Jag har faktiskt ingen aning. Har ni valt en snäll häst till mig eller har ni valt en? Jag har valt en galning. Nej då. Han sitter i fängelse i 4 år. Man ska vara lugn, sa ni. Ja. Så känner jag att jag har lyckats med hittills. Och kanske inte ställa sig rakt bakom rumpan på hästen. Nej. För att komma på en spark i tidningen som man sa. Ja. Länge. Ska man röra sig bakom en häst så ska man ju i så fall röra sig så nära som möjligt. Men jag har ju lättare att sparka dig så. Okej, okay, ja. Än nära, då får jag bara... Hur gammal blir en sån här? De kan bli bra bit över 30. Mm. Han blir 18 i år nu. Han får gå på krogen Remington nu. Köpa nässpray på Ica. Nu är det bara att borsta på. Och borsta bara så här. Ja. Det känns inget bra nu. Tycker han det är skönt eller? Ja, det brukar de tycka om. Du vet, det blir som att någon står och kliar på dem nästan. Andra sidan var inte heller borsta, så där kan du gärna få. Men hur ska jag ta mig dit nu? Jo, här. Ska jag gå under hans? Ja. Så jag ska bara flytta på honom lite. Jag råkar sno en borste. Ja. Känns den bra? Ja, den sitter väl ändå. Ja, jag tror inte jag klär i en sån här hjälm faktiskt. Det känns som att smidhjälmar hade fått vara lite snyggare. Jag får säga det själv. Cykelhjälmar, de har blivit snyggare. Motocrosshjälmar har blivit snyggare. Det är inte det som är tjejerna. Det är nog bara jag som är ful, tror jag. Bara på med hjälmen. Mm. Kolla när man var liten och ens pappa klämde sönder ens hals. Med de här. Dubbelhakan. Det var aldrig mamma som gjorde det. Det var alltid pappa. Ja. Sen sätter du upp då vänster fot i stigbygeln. Okej. Och håller i hans man. Hans man är hans hår. Det är hans hår. Det här. Man kommer inte lugga. Det är mycket bättre att man luggas i håret än att man dunsar i ryggen. Och nu så försöker du komma snabbt över honom så du har vikten mitt över hästen. Vill du att Felicia håller i eller vill du rida själv? Alltså, håller i tror jag i början. Det känns som att ni litar för mycket på mig. Har du ramlat av någon gång? Många gånger. Jag skulle inte ha frågat det. Var det jag som svängde där? Ja, det var du. Det var cool. Hur ska jag stanna om jag vill stanna? Då drar du ju båda tyglarna samtidigt. Men jag vill inte dra för hårt. Men var försiktig bara, så känner du när man stannar. Om jag gör så här. Så. Och händer inget, då måste du... Ja, precis. Ta lite mer. Okej, så nu vill jag höger. Mm. Och så kanske du behöver skänkla lite, så att han inte liksom bromsar för mycket. Fortsätt svänga till höger. Ja, skänkla vet jag inte vad det betyder. Ja, förlåt, med fötterna, att du gasar. Ja, okej. Så, om jag gasar lite nu. Ja, och fortsätt sväng, så får du stå för precis. Oj, så duktig. Ska du använda resten? Okej, okay, så jag styr hit. Sådär. Alltså. Remington, har du parkerat? Det är soppatorsk. Soppatorsk! Ska du prova trava lite grann då? Och då är mitt tips till dig att hålla i manen och i tyglarna på samma gång. Så att du kan lugga han lite grann istället för att... Jag är väldigt rädd för att skada han, alltså lugga han typ. Men nej, men det är han, de gillar det. Oh shit! Oh shit, vad... Shit vad det skumpar! Ja, men benen ska vara raka typ. Nej, dina ben ska vara mjuka och svittande, de ska ta upp rörelsen. Ja. Nu vill jag att du håller i manen, nu måste du hålla i manen, annars går det inte. Och kanske lite längre fram till och med, för nu ska du
vänta dig, rumpan får inte ta i sadeln alls. Ja. Du ska stå i fyrbilarna. Gör du för att ta ännu längre fram? Ja, det händer. Ja, hur får du stå ibland när det är guppigt? Ja. Wow. Sådär. Då gäller det att stå kvar. Använd armarna. Och så om du börjar känna takten, då kan du prova att resa dig upp och sätta dig ner. Okej, okay, aj. Men det är samma. Jo. Men innan man kan det så använder man så mycket muskler och spänner sig och har sig. Så det och jag skulle ha haft en suspensor, kände jag där. Faktiskt. Det som fick mig att kasta in handduken till slut. Och sen om jag vill stanna nu, gör jag så. Oj, så duktig. Ja. Du var jätteduktig. Tack. Det gick superbra. Så. Okej. Okay. Tack för det då. Vad heter han? Remigian. Nej, Remington. Remigian är bestick på Pitmål. Ja, jag är på film nu. Med huva. Oj då. Men skulle vi åka förbi? Ärta. Ärtan. Nu är vi på ett annat stall. Och det här är Felicias privata här. Vad är fullständiga namnet? Velas Arkovic. Arkovic? Jag trodde det var sovjetisk här. Ärtan headbanger. Mm. Vad är det som händer då? Eller vad? Jag har ingen aning. Hon är bara glad. Oj. Bye, have a beautiful day. Det där är jag när min sambo försöker få mig att plocka ur diskmaskin. Dra iväg sådär. Skaka på huvudet lite. Hur länge hade ni haft den? Jag kom hit den 24 mars tror jag då. Det är så mycket. Nu åkte du med en transportör från Irland. Lång resa. Ja. Det tog ganska hårt på. Han hade fått både penicillinkur och... Jaha, hon hade, vad trodde, halsfluss till. Nej, hon fick transportsjuka kallas det. Men då tog vi hit en veterinär så fick vi då, så jag har gett henne sprutor i halsen med penicillin i 7 dagar. Mm. Och så med Takamosen då. Men nu är hon ju pigg. Men hur kollar de henne? Jag sa att hon har halsfluss. Nej, inte halsfluss. Jag menar lunginflammation. Det är som på en människa. Man lyssnar. Och så, ja, hon lyssnar ju då med stetoskop. Och så tar man prover och sådär. Så det är både blodprover och så topsar de henne i näsan och sådär. Mm. Så att, Så är halsfluss. Mm. Ja, jag brukar ha halsfluss, det är därför. Efter att ha headbangat tillsammans med ärtan och med en ispåse på skrevet beger jag mig hem efter en härlig dag i Boden. Jag vill tacka Felicia och hennes mamma Ann för allt de har lärt mig. Ha det bra, ta hand om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!